Du är grym, Nisse. Ja. Oj, oj, oj! Jo då? Musen angrepp Nisse. Ja, vad säger du? Han ställde sig på bakbenen. Han rymmer! Stäng dörren där, Robert. Så att den där jävla kan vara ute. Nisse, du är ett päron. Nisse, pisse, päron, bum. Nisse, där. Ser du inte? Ser du? Där. Nej, det är din matskål nu. Nu är han i matskålen. Han tror att han har krypit under kylskåpet. Nisse, där! Där, bakom dig! Nisse! Här! Här! Han får inte komma hit. Nu kommer han åt ditt håll. Nej men du, där, Nisse, ta nu då! Nu dödar du kattjävel. Inte här! Fy fan, har du fått något kort? Ja, jag spelar in. Videokamera. Stäng dörren där. Va? Stäng dörren där så han inte kommer in i det rummet på min mammas barn. Okej, ni säger jag var det nu. Jag ska gå ut och släcka kvar. Okej, gör det. Ja, tack så mycket.